5, 4, 3, 2, 1. Kör! Höger 4 mellan träd. Till vänster 2 plus halvlång öppna. Kniper. Höger 4 minus öppnar och kniper 4 plus över krön. 30 kort höger 3 minus. Kort höger 3 minus. 100. Höger 4 till vänster 4 minus över krön. 30. Vänster 4 minus över krön. Vänster 2 över krön. I höger 5 över krön. Vänster 2. Höger 3 över krön. Sten inner. 150. Höger 1 i vägskäl. Kommer fort på. Hinder inner. Höger 1 i vägskäl. Kommer fort på. Bra. Vänster 4. 60. Höger 1 mellan. Höger 1 mellan stenar. Handbroms. Ja, bra. 40. Jag är inte med. Skit. Höger 5. Sten ytter. Vänster 2. Höger 5. Vänster 4 över krön. Vänster 4 över krön. 50. Vänster 2 nyper i öppen höger 1 över krön. Vänster 2 nyper i öppen höger 1 över krön. Öppen höger 1. 50. Vänster 3 nyper.